Det finns ett problem som har skapats för att dränera dig både på pengar och uppmärksamhet. And I am here to rescue you motherfuckers. Faktum är att det aldrig någonsin har varit lättare att tjäna pengar än vad det är nu. Och vi unga män är under attack. Alla politiker är så onda. BlackRock, de är så dumma när de försöker ta över världen. Och maskuliniteten är hotad. Ta Tate som exempel. Det är klart att han vet om att det finns en väldigt bred massa som faller för den här illusionen av att alla är ute efter att typ ta allt du äger och har och förhindra dig från att uppnå dina drömmar. Och även om Mr. Tate förmodligen inte har fel i väldigt mycket av det han säger, så blir det tyvärr en väldigt motsatt effekt för dig som konsument. För om du väljer att fokusera på den här vi mot dem illusionen, lägger dina pengar och din tid på att bara vara frustrerad över att samhället jobbar emot dig, då blir ju liksom den så kallade räddningen från The Matrix det som faktiskt håller dig borta från den här friheten och det ekonomiska oberoendet som du kanske faktiskt hade lyckats uppnå om du bara gått din egna väg och skitet i allt brus. Jag vet inte, men har någon av er när ni jobbat på något av era projekt någon gång märkt någon som liksom knackar på dörren och bara försöker stoppa er från att uppnå era drömmar? Tror inte det, va? När vi kommer till hur vårat samhälle här i västvärlden ser ut nu och vilka möjligheter vi har, så är det ju förmodligen så enkelt som det någonsin har varit. Och det är mycket tack vare internet. Back in the day, då var man ju tvungen att tro på allting som politiker och styren hade att säga. Fanns liksom inget sätt att fact-checka dem på. Samma sak med allting som dök upp i de lokala nyhetstidningarna. Vad fan skulle man liksom ifrågasätta det för? Vi slipper betala typ 90% av våra intäkter till staten. Vi slipper knack i trä, rycka in i någon form av krig. Famous last words. Och vi slipper rätta oss in i ledet om vi inte antingen vill eller måste. Skulle det vara så att det skiter sig, då har vi ett gratis utbildningssystem, vi har en gratis sjukvård. Och vi har i princip hela världen till vårt förfogande för att klämma och känna och testa på det vi vill testa på. Om jag tänker ett varv och tar fram de jag känner som har allra mest pengar eller lyckats allra bäst karriärsmässigt, så är det antingen individer som kanske suttit bakom en dataskärm och knackat kod i 10 år tills de har byggt en tillräckligt fet mjukvara som de sålt och är nu täta livet ut och förmodligen mer därtill. Folk som har kommit på en svinbra produkt, folk som har jobbat sig väldigt långt i arbetslivet eller typ har lyckats bra på börsen. Många av dem vet inte ens vilka de här internetgurusarna är. Jag vill verkligen förtydliga det att både Tate och Alex Hormozi och många fler kommer in med sjukt bra input och bra förslag och liksom roliga idéer för folk att testa. Men deras intention är ju att tjäna pengar på din uppmärksamhet och din resa. Spola fram 10 år. De lämnar spelbordet med dina pengar. De kanske lyckas skapa någon form av legacy. Tack vare dig. Men du då? Riktade du verkligen all din tid till någonting du faktiskt brann för? Eller var det liksom dopaminet och den här gemenskapen som tyvärr lockade för mycket? Svår fråga tror jag. Fin balansgång också. Och tycker du att livet är tufft nu, år 2023? Det här är en sjukt lyxig tid att vara vid liv. Innan total övervakning och ett AI-styrt samhälle, eller vad vi nu går emot. Kanske känns det lite... Glömde du flyga hem med dina kompisar innan snön kom? Kanske känns det lite läskigt att världen är styrd av topp 1%, alla de här rika familjerna och kapitalförvaltarna världen över. Men låt mig göra en sak väldigt klar för dig, kära vän. Ingen kommer försöka stoppa dig från att nå dina mål. En gång i tiden kanske det var så. Och vem fan vet om det kommer bli så igen. Men nu har vi ett window of opportunity att göra precis vad fan vi vill. Kom ihåg det när du stressar över vilken typ av dropshipping-produkt du ska försöka trycka ner i julklappshandlade svenskar här om några veckor. Vi behöver inte så många olika delar för att lyckas, men vi behöver disciplin. Och bristen på disciplin blir ofta det som i slutändan håller dig borta från dina drömmar. Och det här är ju egentligen ingen nytt heller. Jag tror att det var Ben Shapiro som sa det här. Det har aldrig funnits en tid då svaga människor inte blivit behandlade som boskap. En rätt brutal sanning kanske man kan säga. Sen kan ju livet som boskap var ganska nice också. Stå och beta och ha det gött och liksom låta solen gassa på ryggen. Sol var det, ja. Och affärsmän världen över, oavsett om vi pratar om Oxycontin-tillverkarna eller Andrew Tate, har liksom alltid tjänat pengar på att antingen manipulera sina kunder eller få dem att bli beroende av sina produkter. Det är liksom inget nytt.
kapitalism. Jag vill att du ska fokusera på rätt saker så att du kan uppnå dina drömmar och tjäna ofantliga mängder pengar. Jag tror att du vill det också. Hoppa över de här småbarnsfasonerna och hitta en fiende och försöka slåss mot eller slösa din tid och prata om. Jaga dina egna riktiga mål i livet istället. Let's get to work.